Jag ska bestämma vinkeln V så att Arian här blir 15 kvadratcentimeter. Så jag vet att arean 15 är detsamma som då kvoten av den sidan. 4,4 multiplicerat med den sidan. 7,8 multiplicerat med sinus för vinkeln V genom 2. Och så Sen så bryter vi ut sinus V. 2 gånger 15. Det är 30 lika med 4,4 gånger 7,8 gånger sinus för V. Här. Och så sen 4,4 multiplicerat med 7,8. Det är detsamma som 34,32. Så vi får alltså då 30 delat med 34,32 är lika med sinus för vinkeln v. Och vi får att v är lika med sin invers av 30 genom 34,32. Sådär. Sin invers. 30 delat med 34,32. Sådär. Och då får jag det till ungefär. 60,9417 som är ungefär, om jag tar två värdesiffror, 61 grad här då. Så svar. Vinkeln är 61 grader och Det var ju en spetsig vinkel som jag skulle hitta. så Därför behöver jag inte undersöka fler alternativ. här då Eftersom sinus ger ju två möjligheter. Men den skulle vara spetsig, alltså måste vinkeln vara 61 grader.